De första turbobilarna var ju inte särskilt driftsäkra. Framförallt var det värmeutvecklingen som var ett bekymmer. Kanske det lades för mycket kraft på turbomotorn. Det var den första gången som Saab överhuvudtaget tjänade pengar. Att fälla ner taket och glida hem då vid 7-8 på kvällen, det var en njutning måste jag säga. Ja, det var liksom Sverige när det var som allra bäst, så det var Saab 900 Cabriolet med turbo. Coolest thing on earth was a Saab 999 Turbo with Inca wheels. Det var på 1970-talet och Saab var på väg att bli en bil bland alla andra bilar. Lite tråkig och lite välkammad. Varför skulle folk då köpa en Saab? Nej, det gällde för Saab att hitta på någonting nytt, någonting helt annorlunda. Det var då man dammade av en 70 år gammal uppfinning och gjorde den bättre och modernare. Och så förändrade man världens bilar. Porsche misslyckades, General Motors misslyckades, BMW misslyckades. Det som inte bjässarna lyckades med, det klarade lilla Saab. Att anpassa turbon till vanliga personbilar. Det var en väldigt tuff tid på 70-talet efter bränslekrisen. Den lilla usla bilfabrik i Sverige som så få känner till kom en innovation som var helt otrolig och som fungerade. Hade man inte fixat det här med turbon, då hade Saab varit nedlagt ännu en gång. Det har ju varit så många gånger att de har varit nedlagda. Historien började egentligen 72 år tidigare i Schweiz. Turbon uppfanns redan 1905 av en ung ingenjör som heter Alfred Büchi. Saab var inte först med turbo, men vi hade rätt koncept i exakt rätt ögonblick som förändrade bilvärlden. Saabs satsning på turbon blev ett av företagets viktigaste beslut någonsin. Saabs direktör Sten Venlo behövde en nyhet till bilmässan i Frankfurt 1977. Då tog han hjälp av en klurig ingenjör som heter Per Gillbrand. Det skedde i en korvkiosk i Trosa. Per Gillbrand var en oerhörd drivande kraft. Sten Venlo ringde hem till mig inför modellvisningen utav Saab modell 77 och undrade, vi har inget att visa, har ingenting på labbet som vi skulle kunna visa vid den här introduktionen. Venlo fick låna en experimentbil av labbet för att testköra en turboladdad motor. Vi körde hela natten tillsammans med min chaufför och jag. Och på morgonen hamnade vi vid korvkiosken i Trosa. Där stannade vi. Och där gick vi in och köpte korv och åt korv. Och därifrån ringde jag sedan till Pelle. Så ringde han ju och så sa han så där att det var som fan, sa han, nu kör vi. Och sen blev det så. Man var en liten organisation. Man använde saker inifrån sitt eget bolag. Till exempel så använde man en turbo från en Scania-lastbil i de första testbilen som var en Saab 99 EMS. Självklart hade man tidigare försökt montera turbo i vanliga personbilar, men där fanns en besvärlig nackdel. När folk tryckte på gaspedalen och turbon satte fart så kom kraften som en Zlatan-spark i ryggen. Folk körde av vägen, turbon var nästan livsfarlig. Skillnaden mellan en Saab och en BMW till exempel vid den här tidpunkten, det var ju det att när du satte dig i en BMW och trampade på gasen, då hände ingenting förrän efter ett stund då det började gå väldigt fort, och sen gick det så fort så att det var väl tveksamt om körkortet hängde med, så att säga. Men Saab började i andra ändan istället att göra en så stark motor som möjligt på låga varv, där man för det mesta kör i den normala trafiken. Och det var skillnaden, det här reglersystemet som vi gjorde på turbon och som inte fanns tillgängligt på de här sportvagnarna. Per Gillbrand och hans team kom på hur man skulle göra. Man satte en liten ventil på turbon. Den där ventilen tog hand om kraften och portionerade ut den i lämpliga doser så att vanligt folk kunde hantera den. En wastegate, sa man på engelska, överskottsventil på svenska. Provision is made for the exhaust gas to bypass the turbine when the engine receives a sufficient supply of air for the power being demanded by the driver.
Att Saab lyckades med turbon när andra hade misslyckats, det var ju just att Saab kunde ha en bra teknisk lösning i en vanlig familjebil och man kunde göra det ganska billigt. Det var därför Saab lyckades med turbon. Turbon för Saabs överlevnad blev ju en milstolpe på många sätt och vis. Turbon kom att göra varumärket ändå mer innovativt. Inte minst därför att man använder den på ett intelligent sätt. Istället för att ta en turbo som bara tryckte in och ökade effekten på höga varv, så gjorde man en lättrycksturbo, kan man ju kalla det för, som låg på låga varv och som matade lagom mycket och som inte gjorde så mycket påfrestningar på motorn. Det var en skicklig ingenjörskonst. Nu var turbon tyglad. Saab hade lyckats med det som biljättarna i Tyskland och USA inte hade klarat av. Men där fanns nackdelar, allvarliga nackdelar. Turbon blev rödglödgad av hetta och när folk slog av motorn så fick turbon ingen kylning och aggregatet havererade. Saab fick massor av klagomål. De första turbobilarna var ju inte särskilt driftsäkra beroende på att man visste väl inte riktigt hur gemene man hanterade en turbomotor. Det gick till exempel inte att stänga av den tvärsen alldeles efter man hade kört den hårt, därför att då blev det någon slags beläggning i turbon som fick den att skära ihop. Så att till slut så erkände man problemet och rekommenderade ägarna att köra bilen på tomgång ett par, 3 minuter innan man stängde av den. Den var en amerikansk konstruktion, Garrett, och de blev för varma. Det brann, det blev för varmt helt enkelt. Och ibland så kanske man tog i lite för mycket, det blev motorskador också, men framförallt var det värmeutvecklingen som var ett bekymmer. Jag vet inte om alla köpare visste om turboproblemen i början, men så småningom så spred det sig ju naturligtvis. Men ändå så tycktes folk vara benägna att förlåta detta. Saab löste de tekniska problemen allt eftersom, och för att bevisa att turbon var tillförlitlig så satte man en rad världsrekord på supersnabba Talladega-banan i USA år 1986. Vi ställde upp med 3 stycken Saab 9000 Turbo. Vi körde 21 dygn nonstop. Vi bytte förare hela tiden. Jag fick vara med och köra. Erik Karlsson var med naturligtvis. Resten var i stort sett bara ingenjörer och andra normala människor, alltså inte tävlingsförare. Och vi slog en rad världsrekord och internationella rekord, och den snabbaste bilen hade en genomsnittshastighet på 213 km i timmen under 21 dygn. Alla pauser, servicer och reparationer inberäknade. Här koncentreras kraften i turboaggregatet. I think we got quite famous of trying turbocharging a production car. Det är ju ett konstlat sätt att få hästkrafter, och ibland så kanske det lades för mycket kraft på turbomotorn. Jag tror inte att man riktigt hade klart för sig hur fantastisk den var. Jag tror inte Saab själva förstod det, att den skulle slå så otroligt väl ut som den ändå gjorde. Utan man tog det man hade, man tog det man visste om. Och sen så satte man igång den här utvecklingen och den här funderingarna kring att en liten motor skulle prestera som en stor motor och sådana saker. Det slog ju knockout. Det var nytt, det var någonting som stärkte varumärket. Det var det första gången som Saab överhuvudtaget tjänade pengar. Det var ju efter det att vi introducerade turbon 78. Här har vi verkstadsrö. Det är här det händer grejer. Per Gillbrand var en nyckelperson för Saabs tekniska utveckling. Han håller på och pular i sin källare än idag trots att han är pensionär. I dagens bilar, hur många är det som har turbo? Ja, varje biltillverkare har väl åtminstone några modeller som är överladdade. Alla dieslar är ju överladdade, är klart. Va? Men man tror väl att redan om några år så är det ungefär 80% av personvagnsmotorerna som är turboladdade. Så att det är egentligen så att turbo är i princip standard? Det kan man väl säga, ja, absolut. Det är en nödvändighet. Saab började med en tvåtaktare, en tvåcylindrig. Ja. Har du någon sån? Ja, vi har allt som är utav historiskt värde. Nu ska jag gå och hämta en sån här. Här är alltså ursaaben. Ja.
Sixten Sasons mästerverk kan man väl kalla det. Det är från 1947 ja, alltså? ungefär den tiden. Ja. Och den har jag skurit upp här och så har jag satt i en tvåcylindig tvåtaktare i den här precis som det ska vara. Ja. Jag litar ju inte på tvåtaktare. För mig är varje lyckad förbränning en tvåtaktare. Det är en ren olyckshändelse. Det finns ingen möjlighet att fortsätta den vägen. Och ändå så höll de fast så länge med de där. Men sen kom ju andra krav och andra tider. Ja. Men den här är liten som en halv tändsticksask. Ja, den är på 1,2 kubikcentimeter. Då ska vi se om vi kan lyssna på det. För att det är väl inte många som idag kommer ihåg nästan hur en Saab tvåtaktare lät. Jag fylla på bränsle i bränsletanken. Den satt ju här framför föraren och det var inte vidare säkert. Och sen måste jag ha startaggregat för att som sagt det finns ju ingen svänghjul på den här så att den är ju lite svår att låta och få gå för sig själv, men den tänder i alla fall som den skall om vi har lite tur. Nämnvärt. Det var liksom puttret ifrån Trollhättan som på 1950-talet spreds över landet. Va? Och avgaserna såg lite bättre ut här än på originalet. Det är modernare smörjoljor nu för tiden. Men det är klart att vi har ju lite roligt, det har vi ju. Ja. Nu ska vi träffa Eva. Hon gillar Saab 9000 Turbo. Jag prövar det här. Eva? Hallå? Hallå, är du här? Får jag komma in? Ja, hej Christer. Men vad gör du? Människa, vad gör du? Ja, men jag måste ju putsa sommarfälgarna inför sommaren. Men det är alldeles tokig. Varför gör du inte det nere på macken? Nej, men det är så skitigt på mackan. Jag brukar duscha de här, spruta på avfettning och sen tar jag diskmedel och sen putsar jag. Du, när jag ser hur du vårdar den här så skulle jag faktiskt vilja se din hela bilen. Kan vi inte gå ner och kolla den? Jo, okej. Kan vi väl? Ja, det gör vi. Okay. Ja. Putsa färdigt. Ja. Ja. Jag har aldrig gillat Saab egentligen. Jag gillar muskelbilar, Dodge Charger och sådana saker. Men jag började jobba hos familjen Bonnier 97 hos fru Birgit Bonnier. Då hade hon den här Saaben som en tjänstebil. Och då körde jag henne i den här bilen och den kändes ju bekväm. Jag började gilla den mer och mer så jag började putsa upp den. Och sen till slut så fick jag köpa den billigt av henne. Du, vad är det för märkvärdigt med den här Saab 9000 Turbo? Ja, den är väl lite märkvärdig eftersom jag har lagt ner så många timmar på den. Ja, har du ställt ut den? Ja, jag har ställt ut den. Den har stått 2 gånger på Elmia-mässan och 1 gång i Sollentuna. Ja, har du tävlat med den i utställningstävlingar? Ja, tävlat och tävlat. Min första pokal fick jag i Såtenäs år 2000 bland över 100 bilar. Ja, var kom den då? Jag kom 2:a. Jaha, och mera? Och sen började eländet. Vad har du här? Ja, det är en indian och en puma som är motivlackerad utav Ray Hill. Och varför har du en indian? För att jag alltid gillat indianer och sen efter det så fick jag veta att jag har indianer i släkten i Kanada. Så det indianturbo blev mer verkligt. Bor du i en sån där wigwam också? Nej. Det gör det inte. Min bil heter indianturbo. Men då visste inte jag det här med släkten i Kanada för det kom senare. Så att då blev det ju mer verkligt hela indianturbo-grejen. Kan vi öppna motorhuven och se vad som finns där under? Det går bra att titta under där. Den är dammig. Kan du meka? Ja, byta tändstift kan jag. Ja. Och putsa på rören som jag gjorde förr i tiden. Jag ser batteriet är ganska nytt. Batteriet är nytt. Men turbon är densamma? Ja, den är densamma. Ja. Jag slutade räkna efter ett tag men jag kom upp i 300 000 med alla fel och allt som jag har lagt ner på bilen. Går den här att plocka lås? Ja, det gör den. Då gör man så här, då tar man lilla... Och du har många nycklar där du. Så, och så tar man loss den så. Så kan man ta med sig den om man vill. Om man vill vara säker på att ingen snor bilen. Nej, det är svårt att köra bort med den då, så kan man kasta frisbee med den där. Ja, eller hur? Nej, men nu... De säger att det här är en sån här gubbbil, men jag tycker den här har jag hellre än en liten tjejbil.
Saab har aldrig haft riktigt koll på vad man har gjort och vad som har varit bra. De har nästan blivit förvånade själva ibland att oj, vi gjorde något som var helt enastående där. Och sen har marknaden reagerat på det och så har det blivit en succé. Och de har egentligen aldrig förstått, det har inte varit så medvetna beslut eller medvetenhet bakom det hela. Redan ett par år efter Saabs turbosuccé hade konkurrenterna kört ikapp. Nu behövdes nya grepp. Då sågade man taket av en bil och byggde en cabriolet. Det var år 1983. Det som folk längtade efter, minst i USA, det var ju en öppen bil. Det är inte så kul i Sverige kanske, men i USA är det roligt. Och det tog väl ett tag innan man bestämde sig för att göra det. Alla cabrioleter var bortraderade från marknaden vid den här tidpunkten. Man hade sagt att nu är cabrioleten död. Och så kom Saab med en full fyrsitsig, elegant, turboförsedd cabriolet. Och det vart ju en otrolig imagebil. Va? Och därför så slog den väldigt stort och brett. Det finns också en linje här mellan rallysatsningen, turbon, cabrioleten. Det är en sportighet i alltihopa. Bilen var gräddvit, hade vinröd skinnklädsel och svart tygtag. Folk älskade den. Saab byggde 400 bilar på försök och skickade dem till USA. De försvann på nolltid. Alla innovationer som Saab har kommit med har varit bra för Saab. Och den här cabben var plötsligt en användbar både familjebil och vinterbil. När man då fick den här kombinationen med turbo och cabriolet, då vart det ju en Saab i koncentrat verkligen. En udda, lite knäpp, högpresterande nischbil som hade otroligt mycket, en air av elegans omkring sig som slog väldigt bra i USA. Men visst fanns det nackdelar med en cabriolet. En öppen bil blir, konstigt nog, tyngre än en bil med tak eftersom karossen måste förstärkas. En cabriolet är inte lika vridstyv som en vanlig bil. Bagageutrymmet blir mindre och i baksätet finns bara plats för 2 istället för 3. Jag jobbade under en period i USA och jag vet själv när jag åkte hem från jobbet och att på kvällen när det var mörkt, varmt och lite fuktigt och fälla ner taket och glida hem då vid 7-8 på kvällen. Det var en njutning måste jag säga. Så att cabrioleten är min absoluta favorit, den första cabrioleten. Ville du vara någon i Kalifornien 1987? Då hade du en Saab 900 cab. Ingvar Stenmark körde Saab Turbo och man gjorde reklamfilmer för cabrioleten nere i Monte Carlo med Yvonne Ryding. Och, det var liksom Sverige när det var som allra bäst. Så då var det Saab 900 cabriolet med turbo. Men liksom med turbon hade konkurrenterna snart kört ikapp och Saab förlorade sitt försprång. Alltså det är ju härligt att köra bil. Va? En av de bästa bilresor man kan göra, det är från Trollhättan till Paris och sedan vidare till Dakar i det berömda rallyspåret. Jag har kört 600 mil Trollhättan genom då hela Europa och så har vi nu landat i Afrika och vi har väl ungefär en 300 mil kvar ner till målet. Det rullar ju rätt många lastbilar här och lastbilskillarna är rätt mysiga faktiskt. Det är ofta man får liksom en tut så här och en tumme upp ibland. Och jag brukar säga att lastbilskillarna är mina bästa vänner på de här vägarna för de har ju kunskap. Det är ingen idé att fråga en polis för han vet inte. Men lastbilskillarna, de har ju kört den här vägen dit jag ska. Så ofta frågar de, hur är det med bensinen eller dieseln? Finns det något bra ställe att övernatta på? Har det hänt någonting med vägen? Är den bortspolad? Finns den där bron kvar och så vidare? Så lastbilskillarna, de ska man lita på. Just nu så befinner jag mig i Atlasbergen i mellersta Marocko. Atlasbergen är en slags barriär mellan Atlanten och Sahara. Så där ligger Sahara,
Där ligger Atlanten. Och här bakom mig så har jag passerat ett pass som är på 2260 meter. Och där börjar, tycker jag, det riktiga, romantiska, klassiska, lite äventyrliga Marocko med oaser, palmer. Landskapet blir mer ökenlikt, det är mycket trångt, lastbilarna kör liksom mitt i vägen för det är åsnor och det är moppar och det är killar som spelar fotboll och det kan vara någon farbror där som ligger och sover på vägen. Så trafiken blir ju rätt ryckig och faktiskt ganska farlig. Men det är det riktiga Afrika, så är det att köra bil i Afrika. Det ser inte bra ut, kille. Nej, det här kommer inte vi fram i. Den här sanden, den brister till det här. Så jag har svårt att hitta väg här. Det är en gammal wadi här, alltså en uttorkad floddal. Och den är rätt full med färsfärs, alltså mjuk sand. Och jag har lite för dålig markfrigång så jag har svårt att ta mig fram där. Så jag har letat på ett par gånger här och varit tvungen att vända. Så frågan är om jag inte måste vända helt om och söka mig tillbaka till asfalten och hitta en alternativ väg ner till Ercheb, de här stora sanddynerna som vi har i fjärran. Kör jag fast på den här så har vi jättemycket jobb framför oss. Jag har ju de här sandstegarna som man brukar kalla det för på taket, men det betyder inte att jag kommer igenom det här sandhålet. Det betyder i bästa fall att jag kan backa mig ur det. Och sen är man ju lite lat också, vill inte köra fast det där, för då kan jag göra ett par timmar. Det är inte så varmt, det är inte mer än 21 grader. Så det är okej. Men det är ju så torrt. Alltså, naglarna börjar spricka och läpparna börjar kännas torra och halsen torr och sådär. Så att det är sådär. Det är ingen lekstuga alltså, utan det är ju lite allvar när vi är ute så här. Jag har 2 markeringar där, en där borta, en andra och där. Och jag kanske ska söka mig lite dit utåt. Vi gör ett nytt försök. Det blir 4:e försöket. Så nu har vi bytt riktning igen. Nu kör vi på de här stolparna som står så där med 1 kilometers avstånd, 700 meter. Teorin är att där borta ligger asfalt. Nu kör vi tillbaka och snutar på den. Ja, nu har vi kört ungefär 600 mil från Trollhättan, kanske något drygt. Och kommit till Marockos största sanddyner. De är ungefär 150 meter höga. Ercheb. Oasen heter Merzoug.